Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Det är kväll jag spelar in det här och det är bra, för den här produkten ska vi sova i. Det här är nämligen Kaja Cosmetics absolut senaste släpp. Och det är brun utan sol. Och det är inte så att jag aldrig har brun utan sol i hela mitt liv, det har jag. Och jag har gjort det ganska mycket förr, men väldigt sällan numera. Och jag har köpt alla grejerna i Kajas nya busgrej. Och jag tänker att vi ska testa dem här i natt. Och ja, jag är lite nervös, men nej. Och jag kommer dra ner dem här sen, men jag kommer behöva ha byxor på mig. För att YouTube älskar inte framförallt tjocka halvnakna kvinnor på YouTube. Och det betyder att oftast när jag lägger ut en haul eller någonting med underkläder och så, så tar de bort all typ av monetisering, alltså pengar från videorna. Och det här är mitt jobb, så det blir inget med det. Nu ska vi alltså testa de här. De har alltså släppt en mitt, alltså en brun utan sol vante. De har också släppt två stycken, de är mycket större än vad jag trodde. Två stycken olika brun utan sol. Och det är alltså VK Vibe Tan Mousse Light och VK Vibe Tan Mousse Deep. Och en sugar scrub, alltså en kroppsskrubb, och det är That Sugar Glow Body Sugar Scrub. I det här rummet, det är mitt nya sminkrum. Ska jag putta undan stolen, stör ni på den eller? Stör jag mig på den? Kanske. Det här är mitt nya sminkrum och det är inte riktigt klart, så bakgrunden är inte perfekt, men ni ska ändå få de här produkterna så snabbt som möjligt givetvis, för det är ni verkligen bett om. Så det här ska vi testa idag, så häng med så testar vi. Jag tävlar just nu ut massa grejer från Kaja på min Instagram sen tidigare. Jag länkar den tävlingen här nere i beskrivningen. Så gå jättegärna med och tävla där. Och glöm för behövelen inte att prenumerera om du älskar skönhetscontent. Cause I do. Okej, så jag har redan förberett mig hela dagen på den här videon, för jag visste inte när paketet skulle komma. Och jag rakade benen i morse. Det är ganska länge sedan nu, för det är ganska sent när jag spelar in den här. Jag har skrubbat hela kroppen, jag har återfuktat hela kroppen. Men de har ju köpt en sugar scrub. Eller köpt, de har släppt en sugar scrub. Och den ser hella fin ut. Åh gud! Jag älskar de här orangea färgerna för övrigt. Så himla kul. Och jag tänkte att jag skulle testa lite på armarna. Nu står jag inte i mitt badrum, men åh jävla vad gott. Den ser väldigt, väldigt krämig ut. Jag hoppas att ni ser, det är lite svårt att filma i den här vinkeln, känner jag redan. Luktar väl jättegott. Och jag tänkte, jag kör i mina händer här. Jag skrubbar mig lite på armarna och sen går jag och sköljer ur bort det innan vi fortsätter. Det jag kan säga är att den är väldigt, väldigt krämig. Inte ett dugg, vad ska man säga, torr och ingenting. Så jag kommer att skrubba armarna med den här. Så där får ni tänka då att i morse så skrubbade jag med Sol de Janeiro, deras Bam Bam Scrub på hela kroppen noga. Och jag har återfuktat under dagen. Jag tror inte jag kan göra så jättemycket mer här nu. Utan att det ska bli socker precis överallt och jag står över en matta. Utmärkt, men den är väldigt, väldigt fet, vilket är bra. Och den har mycket sockerkorn, luktar helt fantastiskt. Jag går och skrubbar ordentligt armarna. Och ser hur den känns. Och sedan återfukta armarna så vi kan fortsätta från scratch. Ge mig en minut. Okej, skrubben kändes fenomenal. Det jag kan säga är, försök att inte skrubba er precis innan ni ska busa. Alltså med den här, för den är ganska oljig. Och jag tror att det kan störa busen lite. Jag tar de allmänna råden allmänt med, vad ska man säga, med bus liksom. Jag har ju inte läst så jättemycket om de här. Den här släpptes ju igår, eller? Jag ska bara sätta ner den här. Det här är Sol de Janeiro Bondia Cream. Och jag kommer ta lite nu bara, för att jag ska ju precis smörja mig med bus. Precis på mina absolut torraste ställen. Händerna, armbågarna. Jag kommer också lägga lite i armhålorna. Jag är väldigt torr av mig, det kan vara bra att veta. Alltså, jag är inget underproffs. Men vi testar det här som en vanlig konsument. Jag lägger också lite extra moisturizer på knäna, när jag ändå har här. Jag är inget proffs, men jag vet ändå vad jag gör. Jag har ändå busat en hel del. Och jag uppskattar bus väldigt mycket, så därför tycker jag att det ska vara konsumentvänligt. Men ta det lite in consideration. Plus att det är torr, jag har också lite eksem, så här förväntar jag mig att det ska bli lite, lite fläckigt på armarna. Annars har jag inte tänkt så mycket. Jag har också tänkt att vi ska testa den här busen i ansiktet. Men först så plockar vi upp den här lilla svampen, tänkte jag säga. Borsten, nej. Svampborsten, nej. Glaven, oj. Skön. Superfin, den här slänger vi iväg. Det här är alltså en
först och främst ganska liten. Och det är lugnt, jag fick in handen. På insidan så är det typ plast och på utsidan så är det den här jättemjuka typ, jag vet inte om man ska säga mikrofiber eller? Skitsamma, den känns väldigt, väldigt mjuk. Det är flera märken som har den här typen av vanter numera, så den känns väldigt lovande. Men sen är det då givetvis brutansolen. Och de har släppt den i två. Jag, realistiskt så borde inte jag testa deep för att jag är ju väldigt ljus. Men jag skulle verkligen vilja testa. Men jag tror att jag gör en allmän, jag vet fan. Alltså wow, de är så snygga. Det här tror jag är det snyggaste Kaja har gjort. Alltså förpackningsmässigt, jag älskar det orangea. Det här är i alla fall då Glow Series Aloe Vera och Coconut Oil. Lite orolig för Coconut Oil än, för att jag tenderar att klaga mina porer ganska mycket på grund av Coconut Oil, inklusive på min kropp. På själva förpackningen så står det bara att det är en fluffy och smooth self-tanning mousse som ska ge naturlig och jämn tan med en sun-kissed result. Och den ska ge då lyster, beautiful color after applications, direction for use. Tvätta, exfoliera och återfukta huden innan du åter, eller innan du applicerar. Jag har gjort allt det idag, jätteåterfuktad, så återfuktad jag kan bli, jag har skrubbat, jag har rakat benen, jag har rubbat liksom. Och sen står det, focus on drier skin around the knees, elbows and ankles. Och det har jag också gjort. Så ja, man ska skaka den här och köra helt enkelt, jag är så taggad. Jag tror att jag kör... Jag visar kanske inte hela min applikation, eftersom jag vill dra ner lite och så när jag applicerar. Men som sagt, YouTube är inte världens snällaste på nakenhet på YouTube. Speciellt då inte om man är plus size som jag är. Jag funderar på om jag ska köra deep på ett ben. Jag ska inte direkt vara bar. Alltså det här är ju precis innan påsk och min familj och så kommer i påsk. Jag ska inte filma, jag ska inte göra någonting så. För att jag ska vara ledig några dagar, även om jag kanske jobbar lite så ska jag inte filma någonting. Så jag funderar på om jag ska köra light på alla ställen jag brukar. Jag tror inklusive ansiktet faktiskt, let's fuck it, let's do it. Så att vi verkligen får reda på om det går i ansiktet eller inte. Det gör vi sist i så fall. Och sen kör vi kanske deep på ena benet eller? Men låt oss hörni, fuck it. Vi kör, det kommer bli bra hörni. Jag skakar den ordentligt innan. Borde jag ta med örhängena? Det borde jag kanske. Okej, låt oss. Vad jag har förstått det som så är det ingen color guard i den här. Alltså det blir ingen färg direkt vid applikationen. Nej, den är vit. Åh, den luktar skitgott. Låt oss. Det jobbiga med inte color guard. Color guard är då för er som kanske inte vet. När det blir en färg direkt på huden. Det jobbiga med det är att man ser inte exakt vad man har varit. Så det är väldigt viktigt att man applicerar överallt. Jag gillar att dra hela vägen in till armhålan, bara liksom när man är lite färdig. Och jag som har väldigt breda armar måste ju se till att man inte liksom glömmer här på undersidan eller vad man ska säga. Det är väl lätt för alla att glömma kanske, men för mig speciellt som har stora underarmar. Okej, det känns som att jag har varit överallt. Jag känns som att jag har varit överallt på armen, inte handen, den gör jag allra sist. Jag gör den andra handen på en gång. Låt oss. Ganska bra. Det luktar skitgott. Alltså skit. Det luktar så himla gott. Jag vet inte var den doftar riktigt. Den doftar inte det här typiska ni vet. Coconut. Liknande liksom. Ja ni fattar. Utan. Blomma. Sött. Kanske lite coconut. Som sagt, händerna gör jag allra sist med det som är kvar i handsken. Och det är för att, oj. För att det inte ska bli fläckigt där förhoppningsvis. Jag gör hela vägen på halsen. Jag tror som sagt att jag ska göra ansiktet. Jag tror att jag kommer att göra ansiktet sen. Men det gör jag och sköljer av tror jag innan jag går och lägger mig. Så att ansiktet inte blir alldeles för mörkt. Jag kan inte släppa hur fantastiskt gott den här luktar. Alltså den luktar svingott verkligen. Jag måste läsa sen vad den ska, vad tanken är att den ska lukta liksom. Det hade varit käckt om min fästman hade varit hemma när man skulle göra det här. Så att man faktiskt hade kunnat få nå överallt. Men jag kommer ju ganska långt på ryggen. Det som är svårt är den här delen här uppe.
Detta når jag inte själv. Jag tror att jag gör så. På höger ben här så kör jag light. Och sen kör jag deep på det vänstra. Och så får vi se om det är åt helvete. Men jag kommer göra deep allra allra sist då. Eftersom jag inte vill ha deep i ansiktet och så. Jag förstår att Kaja och de kanske har sagt att man inte ska ha den i ansiktet. Men nu kör jag i ansiktet. Och tänker fuck it. Sedan tar jag super lite. Uppe på den här handsken. Sen kommer jag ta med handsken för jag kommer jobba lite. Jag böjer den här lite bara. Och sen drar jag först på handryggen och lite ut på min hand. Försöker att det inte bli sån här typ av lines. Men det kommer ju inte gå så bra. Förstår du? Och bara göra som sagt med det som är kvar. Är ju nyckeln, men... Ja, vi får se. Den här kommer då inte få sitta på riktigt lika länge som resten, händerna. Jag höll ju på att glömma att jag bara hade gjort ett ben, hörni. Jag gör ju givetvis det vänstra benet nu då. Med deep. Nu är jag färdigklippad. Nu ska jag stå upp en stund och torka. Och sen så ska jag gå och sova. Men jag låter det torka helt. Jag är för övrigt helt andfådd, så bra är shape jag liksom. Men jag låter det torka helt innan jag sätter mig, innan jag gör någonting. Och så får vi se hur det känns. Händer det någonting idag och jag tycker att det är en big deal, då får vi se. Vad är deras tid i frågan då? Nu är klockan 19.37. Trött. Och det betyder ju att klockan är ganska sent. Men jag är nog uppe en 3 någonting timmar kanske. Och jag vet inte, jag måste kolla på deras hemsida direkt. Hur länge? Man tycker att det kanske skulle stå på eller? Men nej, jag får ta till Google. Och skulle det vara så att det står väldigt kort tid, då återkommer jag idag. Annars så syns vi igen imorgon. God morgon, klockan är... Jag skulle ha tagit med min telefon givetvis, men klockan är 7:30. Jag gick upp i klockan 7 och tvättade av mig. Och den här bussen är jättefin. Alltså, don't mind my hands. I fucked up. I fluffed the fuck up. Jag kan inte blama busen för det. Jättesvårt när den är när man har color, eller när det inte är någon color guard i sig. Det är det enda stället där jag är såhär alltså det är nowhere perfect. Som sagt, jag busar inte på en daglig och så, men färgen är superfin. Om jag går bak lite grann så ser ni skillnaden på benen. Det är ganska stor skillnad. Jag hoppas att ni ser det på video. När jag fotade rakt ner för att få se någon typ av före- och efterbild, då är det inte så stor skillnad på benen. Men i verkligheten så är det väldigt stor skillnad på deep och light. Och jag kan säga det också, när det kommer till brun utan sol, så är det egentligen inte deep och light som är problem. Vill ni ha mer deep, ta ett lager till. Utan det är undertonen i en brun utan sol som är avgörande hur den kommer se ut på huden. Och den här har en fantastiskt vacker brun utan sol. Jag hade inga typer av förväntningar. Jag hade som sagt knappt läst om den här brun utan solen innan jag köpte hem det. Utan jag visste bara, jag har typ aldrig gjort ett brun utan soltest. We will try that. Så. Ja. Alltså på mina fötter, jag är lite fläckig vid tårna precis som jag är fläckig vid fingrarna. Precis av samma anledning, det är samma sak, knogarna är kaos. Så antingen så går jag och skrubbar mina händer, eller så lägger jag på mer brun utan sol. Alltså jag tar en pensel och målar helt enkelt in. Och det är ju faktiskt fortfarande en liten sjukdom som jag pratade om mycket, jag ska inte nämna det för då blir det mer snack på den här videon, mer strikes. Men jag tvättar fortfarande mina händer väldigt mycket mer än normalt, eller det är väl det nya normala, jag tror aldrig att jag kommer gå tillbaka till någonting. Så det kommer att fida väldigt väldigt fort. Så so that's fine. Ett bra tips om ni tycker att händer fejdar fort, då är det att ha en body lotion, du vet en sån body lotion som ger lite färg och tid vid sängen. Så att när ni går och lägger er på kvällarna så smörjer ni in händerna med det sista ni gör. Då kommer liksom hela tiden händerna att få lite färg. Superbra tips, verkligen. Okej, så brun utan solen, jättefin. Jag kan säga att jag är chockad över hur lite mina eksem drog åt sig. Jag är lite fläckig och så här där jag har torrfläckar. Ingenting konstigt. Jag är ju fläckig naturligt i huden, men har inte samma pigment där som jag har i resten av min hud. På armarna, ni vet, jag har lite sån här chicken skin eller så här röda prickar. Det är framförallt på mina armar. Jag har lite på benen också, de är bara inte igång nu.
Ingen, alltså det har minskat lite, men de har inte dragit åt sig. Det är ju lite torrare parti, så ibland kan det dra åt sig lite brun utan sol. Ingen fara överhuvudtaget. Och jag tycker att det har suttit jättefint. Luktar jättegott, torkade jättefort. Jag har ingenting negativt att säga om den här brun utan solen faktiskt. Noll! Förutom möjligtvis då att den inte har en kollagen. Och det vet jag, jättemånga som föredrar att inte ha en färgad bas när du smörjer den. För det är också den delen, om man säger, som blir så här, som färgar av sig kläder. Det gjorde ingenting, jag dubbelkollade mina lakan nu när jag gick upp. Jag bäddade rent igår för att jag skulle se hur sängen blev. Inga fläckar, ingenting sånt. Och då har jag ljusa, beige lakan liksom, eller sängkläder, ingenting sånt. Sura. Så jag är jätteimponerad. Och som sagt, jag hoppas att ni ser skillnad på de två benen, för det är skillnad. I ansiktet också, superfin. Dock vill jag säga det, eftersom det är coconut oil i sig, min hud kommer liksom inte bryta ut efter en användning. Och det är inget fel med coconut oil, det är bara det att det är väldigt, väldigt vanligt att produkter som har coconut oil i sig gör att man får mer textur och typ blämmor i huden. Inte nödvändigtvis finnar, utan ni vet, inkapslade porer och så. Så jag tror att det är väldigt viktigt att komma ihåg att om ni kloggar lätt, så att jag inte använt den i ansiktet. Och det rekommenderar inte heller Kaja. Jag läste det på hemsidan igår ju, efter att jag hade lagt på med er. Och de säger att det går att använda den i ansiktet, men det är inte, den är liksom inte framtagen för det, om ni förstår. Så jag är övertygad om att de planerar att släppa mer busprodukter framöver. Och jättekul, jag kommer absolut använda den här igen. Jag skulle också definitivt kunna använda Deep. Jag hade kanske inte använt Deep i ansiktet, för det tror jag hade blivit fläckigt med mig som är så ljus. Men annars, jag är superimponerad. Och ja, letar efter en ny bus som är ofärgad eller oklar, no color guard, så köp den här. Den är superbra verkligen. Superfina förpackningar, superbra kvalitet på allting vad det känns. Det brukar kan jag ha, to be fair. Och jag tycker att det är ett fullt rimligt pris. Vill ni testa andra bra brun utan sol, så kan ni titta på till exempel Ida Weiss, har jag använt supermycket tidigare. Tycker den är jättetrevlig. Men jag tycker definitivt att jag ska kika på den här från Kaja. I will use it again. Dock kan jag säga att jag föredrar den brun utan sol ändå, med lite färg. För att jag gör det så pass sällan att jag vill att det ska vara enkelt. Det här blir lite fail för mig med fingrarna. Brun utan solhänderna. Skrubben är fantastisk. Jag hoppas att de fortsätter med skrubben och kommer ut med lite body lotions. För den var riktigt bra. Alltså riktigt bra. Jag ska gå och skrubba lite grann på händerna och se hur lätt den släpper. Men super excited! Vad tycker ni utav brun utan solen? Glöm inte bort att dela det här nedanför. Prenumerera jättegärna. Det här är inte riktigt min vanliga content. Min vanliga content är skönhetscontent alla dagar i veckan. Just nu så är det lite vloggar på grund av att jag precis har flyttat, som jag nämnde i början av det här rummet, eller början av den här videon om det här rummet. Men vanligtvis så lägger jag upp 3-4 skönhetsrelaterade videor i veckan. Tack för att ni kikade, ha det bra!